vilopuls på 300. Och han är trevlig. Och enligt ryktet så lär han vara en baddare på lera orgel också. Han heter Erka. Ge honom en varm applåd så att grabben kommer igång här nu. Thank you.
trevligt. Vi har fått vara med om vårt första beseende av broder Terminal Cover. Och han har begått sin debut i detta illustra sällskap.